Med de orden så går vi och ställer oss hos Martin Järborg som naturligtvis närstuderade detta drama som ägde rum igår. Och det var sjukt spännande, eller hur? Ja, det var verkligen jättespännande. Precis så spännande som man vill att det ska vara när sådana här saker avgörs faktiskt. Så att vi fick vårt lystmäte, vi som gillar dramatik. Ja, och dramat ägde rum under väldigt lång tid också eftersom de spelade i 5 perioder. Ja, visst. Mm. Vad har du för bilder? Ja, jag tänkte, kan vi börja med glädjen från Växjö? Liksom, ja, titta på när de får liksom höja bucklan för första gången i klubbens historia. Lagkapten Tommy Kalli, 1 av 12 utländska spelare i Växjö. Det är alltså flest av alla i ligan. Och man har uppenbarligen fått de här den här främlingsregionen att spela väldigt bra ihop, så att man har ju lyckats. Det är lite sura kommentarer kring det, men det har ju varit det någonting att lyssna på i modern idrott? Nej, alltså liksom, belackarna har ju kallat det för legoknäktar och just en främlingsregion och sånt där, men i dagens idrott så ser det ut så här, och det viktiga är att få dem att spela ihop som ett lag, och det har man ju verkligen lyckats med. Och det är ett ungt lag dessutom, ska vi komma ihåg. Växjö Lakers grundades 97, 18 år då jag tog studenten, för övrigt. Det var deppigt att tänka på det. Men för vem? Att det var så länge sedan. Vi tog studenten, då fanns inte Växjö. Nej, inte staden fanns. Men tränaren är också väldigt ung. Han är 35, så han är yngre än vad jag är. Också deppigt att tänka på. Men, och ja, vi hade bestämt att du skulle ringa så här dags. Men han kunde inte vara med. Eller? Det gick inte. Nej, han kanske hade mycket. Han har badat i fontänen hela natten. Men du, påminn oss. Därför att Växjö spelade alltså i division 4 för 10 år sedan, va? Ja, 11 år sedan. Ja, precis. Och sen kom de upp i Allsvenskan 2011, vill jag minnas att det var. Mm. Tog sig upp till elitserien inför säsongen 13-14. Och detta har man nästan aldrig sett, en sån resa i svensk idrottshistoria. Nej, inte. Alltså ett sånt ungt lag. Och också, de var ju så illa ute. Dessutom med ekonomin 2011, tror jag att det var, som det såg konkursens rand. Mm. Men så kom alltså Anders Öhman in, vd, och Mika Marsall som är ordförande. De båda företagen har pumpat in egna pengar i klubben och fått det här att funka. Det är därför man kan ha de här 12 utländska stjärnorna, Noah Wells, Tommy Kalli och sådana liksom ledare. Ett välskött företag helt enkelt. Oja. Och gjort det här jättebra. Men det är ju deras sida. Sen det sportsliga, det har vi ju liksom spelarna och kanske framförallt Sam Hallam och tackar väldigt mycket för. Och det är Sam som inte är vaken när vi har bestämt att han ska vara där. Ska vi titta på några mål? Ja, kan vi titta på hur matchen utartar sig? För det började precis så som det varit tidigare i finalen. Med alltså att bortalaget såg ut att gå mot seger. Här ser vi 2-0 för Skellefteå. Och det här var ju i andra perioden. Man ledde med 2-0 in för tredje. Innan då Växjö till slut kunde spräcka någon. Lionen som gjorde 1-2. Innan Jeff Tambellini kunde ordna kvitteringen till 2-2, matchen alltså till förlängning. Och i den andra förlängningsperioden, det vill säga femte perioden totalt, så kom ju där Thomas Kiskinens guldmål. Och sen så kunde man ju bara sätta igång och jubla på där nere. Där blir det och inte minst jubel i hela Växjö. Man har slutat upp bakom sitt lag också. För att man får tänka också liksom framgångsmässigt, det var ju Öster, som vi kanske minns, var ju ett väldigt bra lag på sin tid. 81. Oj, var senaste bild. 81 var senaste guldet för Öster. Är det sant? Ja. Med Ravelli, Sanna och... Ja, så det är ju liksom... Vill ni se fler de här bilderna om igen, vilket ni säkert vill om ni hejade just på Lakers, så titta på sportsändningarna. Men nu ska vi prata om myggor. Ja, jag ska bara säga, då måste jag ha vunnit något tennisaktigt mellan tiden. Men stora lagsporter. Kom nu, det här är viktigt med mygg också. Det här